Eftersom att jag är väldigt ambitiös och tycker om utmaningar så tror jag att jag med hjälp av mentorernas kunskap skulle kunna bygga upp ett bra nätverk och hitta medarbetare till det aktiebolag jag i framtiden har möjlighet att få starta. Jag är en person som är väldigt bra på att ta ansvar och jag ser detta stipendium som ett stöd för min utveckling som entreprenör och företagare. Yeah, wouldn't believe what some people got to say.